والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه عدي وحين كتر اللون ديبو هل أنا كاتين أو مستقبل له أو elementary school كسر بحيكم مجنون. Och vi vet att vi vill att vi ska ha en kommitté med somalisk bakgrund och äldre som kan också ge råd och vägledning. Men samtidigt vet vi då av erfaring att många barn som har tagit av barnevärnet av omsorgen inte fullför på vidaregående skola. Det inte blir på något sätt de har en lägre utfordring. taas wax laga qabto ciyaarkaas waxaan wuxuu beerdiray muusmoolkii wuxuu beerdiray dhaqankii wuxuu beerdiray diintii wuxuu beerdiray everything xalka elementary school badi taxtada masanta tusen tack för masanta وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير